Den brittiska läkaren och tv-personligheten Michael Mosley har hittats död på grekiska ön Symi. Det bekräftar stadens borgmästare. Mosleys kropp hittades av ett grekiskt tv-team som anlitats för att filma i området. Enligt borgmästaren dog Mosley högst sannolikt av värmeslag och uttorkning. Sedan försvinnandet har befolkningen på ön samt hans egen familj varit involverad i sökandet. Räddningstjänst har sökt efter honom både till land och sjöss med drönare, sökhundar och värmekameror. Det har varit dramatiska dygn innan han hittades. Många har förundrats över det mystiska försvinnandet. Här är de sista videoklippen på den försvunne Michael Mosley. Det första är en övervakningsfilm som visar ett café och en gata utanför. På filmen ser man hur han går förbi med ett paraply. Det finns även stillbilder från en annan vinkel där man ser hans ansikte. Men ytterligare en ny film som är tagen cirka 7 minuter efter den vid Blue Corner Café i Pedi visar att han är vid marinan och är på väg mot havet, i motsatt riktning från bostaden. Det innebär en omväg på flera kilometer längs farlig terräng i den svåra hettan. Klockan är då 13.57 på eftermiddagen. Under lördagen var det så pass hett på ön att sökhunden man tagit in från Aten endast kunde jobba under en timme. A couple of days now, it's really hot. And the people who are searching for this man, they tried hard. Michael Mosley försvann i onsdags på grekiska ön Symi. Han ska ha lämnat sin fru på stranden vid 1:30 på dagen och han skulle ta sig hem till deras bostad. He wanted to live alone because he was a little bit tired. So his wife and her friend came to us to ask for that. Because after that, nothing.